Välkommen till livesända seminariet temat Game Day, investerarmötet inriktat mot dataspelsbranschen. Idag har vi bjudit in Carl Armfelt från Teen Fonder, förvaltare av Teen Ny Teknik och Teen World Teknik, och Christopher Kingdon från Adventurebox. Vi börjar med agendan här. Och gällande kvällens agenda så inleder vi helt enkelt med Carl Armfelt och så avslutar med frågor innan Christopher presenterar Adventurebox klockan 18.00 till 18.30, inklusive frågor. 18.30 rundar vi av med lite eftersnack och fler frågor från er via chatt eller via e-mail. Mejla in era frågor via info@fsmarkets.se eller via chatt. Välkommen Carl Armfelt som presenterar Teen Fonder, lite vinklat mot dataspelsbranschen den här gången. Tack så jättemycket. Yes, då kör vi igång. På Teen Fonder så tror vi på framtiden. Och vi tror faktiskt på gaming. Det är en sektor där vi investerat väldigt mycket som fondbolag. Det är också en sektor där vi tycker att svenska bolag är i absolut framkant globalt. Det finns väldigt många välskötta bolag, både på börsen men även privat. Så det är en sektor där Sverige faktiskt är i absolut framkant och en jätterolig sektor att hänga med i. Om vi bara börjar fundera på vad sysslar man med på ett fondbolag och vad tror vi att vi har fördelar och vart skulle de fördelarna kunna dyka upp inom dataspelssektorn. Så på TIN så har vi ett digitalt fokus. Vi spenderar väldigt mycket tid med bolag i dataspelssektorn, vilket allt annat lika borde göra det lite lättare för oss att hitta rätt bolag. Vi spenderar nu också lite mer tid på Infern Online än många andra fondbolag. Men någonstans tror vi att så länge vi kan komma in i ett bolag på en produktnivå och förstå vilka titlar gör man och vilken publik, då kan vi investera. Om vi inte förstår det, då är nog bolaget för komplext för att vi ska se det som ett investeringsobjekt. Vad det gäller andra fördelar så har vi de sista åren varit väldigt aktiva som ankerinvesterare inom gaming. I Sverige så är det framförallt tre bolag, Paradox, Embracer och Stillfront, där vi var ankare redan vid IPO:n och sen har varit med i princip alla emissioner som bolagen gjort på börs. Vi tror väl inte heller att vi har sett den sista börsintroduktionen i Sverige inom dataspel eller globalt. Så det är också en sektor där vi lägger mycket tid nu på att hitta nya spännande bolag som vill till börsen. Och de växer inte på träd, men det kommer i alla fall dyka upp några. Ett tredje område inom gaming där vi tycker att vi är duktiga och där vi har stora ambitioner framgent, det är inom alternativ data. Och på TIN så bygger vi ett team och en plattform som heter TIN Analytics. Och det är vårt interna verktyg för att samla in data. Vi har kommit längst inom gaming. Där har vi flest verktyg inom TIN Analytics. Och i dagsläget så täcker vi i princip alla plattformar på PC, konsol. Vi håller på att bygga verktyg inom mobil. Och vi håller på att bygga mycket verktyg inom social media. Det kan vara allt från Twitch till Twitter till Reddit. Där vi märker att vi kan mäta väldigt mycket kring bolag inom gaming-sektorn. Och inte minst så är gaming faktiskt en av de sektorer där det går att mäta mycket mer än i många andra delar av ekonomin. Den sista punkten här är påverkan. Vi kan som ett fondbolag dels blockera bud. Påverkan är något där vi kanske till och med borde öka våra ambitioner i framtiden. Och då säger vi inte att vi ska bli en ny Christer Gardell som ska agera fullblodsaktivist. Men vi tror ändå att om det behöver åt fel håll, då kanske vi i framtiden måste ta i lite mer med hårdhandskarna och påverka bolagen än man kan och försöka att agera som en aktiv kraft för att få hit fler bolag och att få dem att stanna på svensk och nordisk börs. Om man börjar och ställer sig frågan då, varför tror vi på digitala varumärken? Varför tror vi på dataspel? Så de bolag som vi gillar mest är väldigt varumärkesdrivna. Det finns många olika bolag inom gaming som gör olika saker. Men de flesta bolag vi investerat i har ett varumärke. Och har oftast ett flertal varumärken. Så jämfört med andra sektorer inom tech så är inte digitala varumärken deep tech. Och i en digital värld så är det faktiskt ditt varumärke som avgör. Kommer du gå till butik A eller B?
eller kommer du att köpa produkt A, B eller C? Så för oss så handlar det om att hitta bolag som oftast har mellan 3 och 10 starka varumärken och där bolaget är entreprenörsdrivet, där man har rätt kultur och vill under en lång tidsperiod framöver ta vara på sina varumärken och skapa fler starka varumärken. Det är en bransch som har växt väldigt snabbt de sista åren. Och inom tech och inom digital underhållning så märker vi ändå både under 2020 under corona men även tidigare att dataspelsbranschen och interaktiv underhållning är mycket bättre än till exempel Hollywood på att göra löpande och relevant innehåll. Man kan jobba med sitt community med uppdateringar som sker ofta. Och vi märker nu också att andra bolag i andra sektorer faktiskt tar efter gaming-sektorn i att försöka bygga communityn och att försöka göra löpande innehåll som kommer. Så vi tror ändå att det här är en sektor där vi har lyckats väl historiskt. Men att det är en sektor där det definitivt, hittar man rätt bolag så är det en jättefin affärsmodell. Och det är en affärsmodell som skapar värde för aktieägarna om man lyckas. Jag tycker ändå att Warren Buffett, trots att inte är världens mest kända teknikinvesterare, men han har faktiskt ökat sin ambition inom teknik sista år. Så är det ändå en person som personifierar hur mycket pengar man kan tjäna på varumärken i den analoga världen. Och inte minst Heinz Ketchup och Coca-Cola är två bra exempel. Men vi märker ju att det som Heinz och Coca-Cola lyckas med i offline-världen, det lyckas de digitala bolagen med, fast i en mycket högre takt. Om man då kikar lite på de bolag vi har investerat i idag och i historien så är det att här är några bolagen, inte alla, men det är de största. Om man börjar då kring kärnan då, att hitta bolag som har varumärken man tar hand om, så tycker väl vi att två stora globala exempel på det är Take-Two Interactive och Ubisoft. Take-Two är ett bolag som till skillnad från ett Embracer kanske är lite mer av en femårsdagsslända. De tenderar att komma med ett GTA var 50 år. Men givet vart vi befinner oss nu med komplexitet så verkar det vara snarare var tionde år. Det är ett bolag som är otroligt duktiga på att drifta 5-10 globala fina varumärken som har en otrolig genomslagskraft. Det är ett bolag där vi investerade första gången så var det faktiskt ett midcap, ett mellanstort bolag. Idag är det ett stort bolag för det har utvecklats väldigt väl de sista 5 åren. Men vi känner väl fortfarande när vi åker och träffar dem att det är ett entreprenörsdrivet bolag. Och att trots att de har vissa titlar som kanske ett NBA 2K där man får kritik för att man monetiserar sin kundbas för mycket, så känner vi ändå att de har en särställning i att göra väldigt högkvalitativt innehåll. När vi kikar på värderingen så tycker vi också att det här är ett bolag justerat för GTA som fortfarande har en väldigt attraktiv värdering. Och det är också ett bolag som personifierar det här med att göra dataspel svårt. Och när man åker på stora konferenser i världen eller mer på digitala mässor så är det oftast de absolut största och finaste varumärkena som lyser klarast. Samma sak gäller ett Ubisoft. Det är ett bolag som har varit lite mer ifrågasatt än Take-Two de sista åren. Franskt bolag. Lite sämre på att kommunicera. Men mätt i antalet anställda så är det här ett bolag med 17 000 anställda globalt. Det är ett bolag som vi tycker har en fantastisk pipeline med nya titlar det närmaste året. Det är ett bolag som under förra året då tvingades flytta ett flertal titlar till 2020 och 2021. Och kom med en stor vinstvarning. Men vi tycker ändå, och vi märker när vi åker runt i industrin och frågar folk. De har ett antal studios som är väldigt, väldigt duktiga. Och trots att de inte är lika bra som Take-Two på att kommunicera och att få ut sitt budskap. Och kanske inte riktigt lika vassa på att driva ett bolag. Så tycker vi ändå att räknar vi på deras varumärken och de kassaflöden som kommer komma bara nästa 2 åren. Så är det ändå ett bolag inom sektorn som har ganska låg värdering. Vi gillar ju svenska dataspelsbolag, men trots allt är det här en global industri. Och Ubisoft äger ju också Massive, som är en av de finaste studierna som finns i Sverige. Och om Massive inte kanske letade sig till börsen som fristående bolag så är vi ändå väldigt glada att kunna vara aktieägare genom Ubisoft. Några andra bolag som vi kanske inte pratar om lika ofta, det är ju ett bolag som Nintendo. Det är en global jätte. Det är ett bolag som både gör mjukvara och hårdvara. Och det är ett innehav i Tin World Tech.
Ett bolag som inte skulle passa in i TIN Teknik, som är en fond som fokuserar på lite mindre bolag. Men där tycker vi bland de stora jättarna, så tycker vi också att Nintendo har en särställning vad gäller kvalitet. Och vi tror fortfarande att de verkligen har lyckats otroligt väl med Switch-konsolen. Och vi ser att det kommer mycket titlar de närmaste 2 åren. Och det är ett bolag som fortfarande kan kapitalisera väldigt mycket på Switch. Det är ett bolag som är mer byråkratiskt än de här andra. Men vi märker ändå som sagt, när vi åker på industrimässor så har de ett antal väldigt fina varumärken. Och i år, sen vi blev aktieägare, som faktiskt haft lite tur eller stolp in. Men de sista rapporterna har varit väldigt bra. Och det har varit väldigt mycket drivet av framförallt Switch och ett antal andra titlar. Men det är väl kanske det bolaget här som vi tycker på listan är lite mindre entreprenörsdrivet än de andra. Om man bara hoppar tillbaka till historien så har vi gjort många tidiga investeringar. Några lite extra spännande och roliga att prata om. Vi har gjort ett antal investeringar inom mobilspel. Både Rovio och G5 har varit aktieägare tidigare. Det är en sektor som vi tycker är väldigt svår. Vi har fortfarande ambition och vi tittar mycket på mobilspelsutvecklare. Men utöver Stillfront så är det ändå en sektor där det har varit väldigt snårigt. Så att är det bolag som spenderar väldigt mycket pengar på kundförvärv och där du inte har samma underhållningsvärde som i ett PC- eller konsolspelutvecklare, då tycker vi ändå allt annat lika att det är en svårare modell. Och en förändringshistoria är att vi har varit lite mera försiktiga vad gäller mobilspelsutveckling. Ett bolag som försvann från börsen, det var norska Funcom som blev utköpt av Tencent. Det var också ett bolag som hade kunnat klara sig på egna ben, men där man var plågad att under en längre tidsperiod inte ha någon industriell ägare. Och där man governance-mässigt faktiskt hamnade lite på bakfoten. Management hade inte de resurser som krävdes för att ta Funcom till nästa nivå. Och det slutade med att Tencent köpte först in sig en del av aktierna i Funcom. Men sen uppstod ett väldigt tomrum där management inte fick rätt förutsättningar att göra ett bra jobb. Och där Tencent sen la bud på hela bolaget. Som sagt, det är inte lätt att göra spel. Funcom hade en väldigt lång historik. De hade kunnat klara sig fristående. Var det rätt eller fel att Tencent köpte dem? Det kommer vi aldrig veta. Men vi tycker ändå att det var lite synd att det bolaget försvann från börsen. Ett annat bolag som vi var investerade i historiskt, som hade haft ett otroligt stormigt levande, det är Starbreeze. Det är kanske det bolag där vi har lärt oss mest om dataspel och om DLC och om att göra löpande innehåll av alla bolag. Det var ett bolag där vi kom in väldigt tidigt. Och där återigen, precis som i Funcom, så fanns det vissa svagheter i corporate governance. Det var en konflikt mellan ledning och styrelse. Som slutade i att bolaget under en längre tidsperiod var dåliga på att allokera kapital. Och som många andra dataspelsbolag de sista 15 åren hamnade i en likviditetskris. Den har man väl börjat ta sig ur nu. Men det är inte helt över. Och det var väl ett bolag där vi kanske då borde ha varit lite mer tuffa och tagit i lite mer med hårdhandskarna. När man kände att det inte var på väg åt helt rätt håll. Men fortfarande så tycker vi ändå att utan Starbreeze så hade vi nog aldrig fått den kunskap och insikten i sektorn som vi fick. Så att även fast man tar med kursutvecklingen där så var det ändå någonting som innebar något väldigt positivt långsiktigt. Några andra bolag, Codemasters är en brittisk spelutvecklare. Där var vi med i börsintroduktionen i Storbritannien. Men det är ett bolag på de sista åren där vi känner att det kanske har varit lite stolpe ut. De har lite sämre rykte än många andra bolag. Vi tittar på dem, men vi tycker väl kvalitet mot pris har väl varit lite stolpe ut för oss. Deras specialitet är racingspel. Och där är de ändå väldigt starka. Så det är väl ett exempel på ett bolag som gärna träffar löpande. Skulle det komma rätt läge så definitivt så skulle ett Codemasters kunna platsa in i någon av våra fonder. Ett annat bolag som vi tycker är superspännande nu, inte minst på produktnivå, men där vi inte är aktieägare i CD Projekt. En polsk spelutvecklare som fick sitt genombrott med serien Witcher 1, 2, 3.
Troligtvis världens bästa spelutvecklare vad gäller rollspelsgenren. De släpper nu i dagarna, jag tror att det är 19 november, så kommer deras nästa stora epos, Cyberpunk. Som nog är det mest, den titeln som flesta sett fram emot 2020. Det är ett bolag där vi kom in för ett antal år sedan. Vi var första icke-polska investerare. När vi hittade bolaget så var fortfarande årsredovisningen på polska. Och det var ett bolag där vi såg enorm kvalitet och då en väldigt låg värdering. De sista 10 åren så blev det faktiskt Europas bästa aktie i procentuell utveckling. Och trots att vi är tillväxtinvesterare, trots att vi kan leva med höga värderingar, så är det ändå ett bolag där vi ser lite för hög finansiell risk i dagsläget för att tycka att det passar in i vår investeringsprocess. Vi tror att Cyberpunk kommer bli en otroligt uppskattad titel. Men vi tror ändå att det är en mycket mer nischad titel än vad ett Witcher är. Dels för att genren är framtid och vi tror ändå att den kommer sälja bra. Men vi kan helt enkelt inte räkna hem det i dagens värdering. Så det är också ett bolag som gärna träffar över tid. Och det är också ett bolag som varenda gång man träffar dem som får en enorm respekt för hur duktiga de är, hur passionerade de är. Och baksidan av det myntet är att det är ett bolag där de jobbar stenhårt, fått mycket kritik för att de kör väldigt långa crunchperioder. Det är nog ett bolag som inte passar för alla att jobba på. Men det är ändå ett bolag som är väldigt duktigt på att skapa IP och leverera kvalitet. Och trots allt, det är det vi letar efter. Så att det är ett bolag som vi försöker träffa i alla fall, även nu då, 2-3 gånger per år. Kollar man på lite andra av de nuvarande innehaven så tycker jag EG7 är lite spännande bolag. Det är ett bolag som har varit på börsen ett antal år, som har haft det lite tufft med att komma ut med egna titlar. Det är ett bolag som nyligen har ökat ambitionsnivån vad gäller förvärv. Och det är ett oprövat kort, men det är ett bolag där vi ser en bra governance-modell. Vi ser ett antal väldigt starka och långsiktiga ägare som har kommit in. Och vi förlitar oss väldigt mycket på att bolaget i dagsläget har ett antal diversifierade kassaflöden. De har en väldigt ambitiös och bra förvärvsagenda. De har ett antal bra långsiktiga aktieägare. Och fördelen för EG7 då, det är att de kan faktiskt gå och göra ett litet mindre förvärv. Som aldrig skulle röra nålen för både Stillfront och Embracer. Men som skulle kunna vara transformativt för dem. Så att det är det minst prövade kortet och det är ibland i bolagets sektorn där vi får flest frågor. Men i dagsläget tycker vi verkligen att de ska benefit of the doubt att exekvera på sin affärsplan. Och sen får tiden utvisa hur långt man kan komma med den. Paradox, som sagt då, är ett bolag där vi har varit med sedan börsintroduktionen. Ett bolag som är jätteduktiga på fokus på strategispel. Det är också ett bolag som sätter kvalitet före någonting annat. Ett entreprenörsdrivet bolag där det har varit lite av några generationsväxlingar. Men vi tycker att både som spelutvecklare och som publisher så är det här en väldigt fin och väloljad fabrik. De har väldigt stabila processer för allt de gör. Det är inte lätt att göra dataspel. Imperator var inte den bästa titeln de släppt någonsin. Men vi tycker ändå att deras sista titel, Crusader Kings 3, var en fantastiskt bra titel. Och vi tror väl att det är ett bolag som har en stark pipeline, förutom möjligtvis Vampires som är svårbedömt. Vi tror också att Paradox är ett jättebra exempel på hur fokuserade man måste vara på en nisch och inte försöka göra allt för att lyckas. Ser man något av de andra bolagen som lyckas i en nisch och sen ska ge sig in i 100 andra, det ser vi alltid som en röd flagga. Ett av de sista bolagen här längst upp då, det är Frontier, som är vårt största innehav nu i Storbritannien. De har, vi kan kalla dem för Storbritanniens okända kusin till Paradox. De är också väldigt fokuserade på managementspel. Det är också ett bolag där vi kom in relativt tidigt. När vi investerade så hade de bara en enda titel som genererade kassaflöden. De höll på att släppa sin andra titel då. Som var ett managementspel med fokus på rollercoasters och underhållningsparker. Det är ett bolag som precis som Paradox är otroligt entreprenörsdrivet. Och där vi känner att de sätter kvalitet för allt. De säger själva att de vill bli Disney. Det kanske är en ganska hög målsättning för ett bolag som fortfarande är under 1000 anställda.
Men de jobbar otroligt systematiskt, jättefokus på kvalitet. Till skillnad från både ett Embracer, ett Stillfront och ett Paradox som har gjort väldigt få förvärv. För deras filosofi är att ha en fabrik, ett kontor, använder sig av väldigt lite outsourcing, utan de vill verkligen ha kontroll på alla processer. Så har de jobbat historiskt. De är väldigt anglosaxiska och konservativa. Men strategin har funkat jättebra. Vi märkte de sista åren att det fanns nästan inget intresse bland brittiska investerare. Så även där, likt CD Projekt, var vi ganska tidiga in. Och en av de första, eller jag tror den första utländska investeraren. I dagsläget så är fler britter som har hittat dem. Lite högre värdering, inte jättebilligt nu. Men i alla fall billigare än Paradox, som är nog dyrast i sektorn just nu. Så det är också ett bolag som vi tycker har en väldigt fin process. Och det är ändå processen som skapar IP:n och bra produkter. Också ett företag som har väldigt, väldigt stark företagskultur. Och vi tycker ändå att de har varit väldigt duktiga på kapitalallokering. Så att, det här är lite exempel på bolag vi investerat i nu och tidigare. Vi fortsätter att vara nyfikna. Vi märker att det finns bolag som är på väg till börs. De försöker vi träffa. Vi märker att det är inte lätt att göra bra spel. Och utöver spelutvecklare så har vi faktiskt också investerat i ett antal bolag nu som kanske är teknikleverantörer. Det kan vara allt från hårdvara till mjukvara. Och inte minst då, det bästa exemplet där, det är faktiskt Unity. Som är en teknikplattform och en spelmotor för framförallt mobilspelsutvecklare. Unity gör ju då inte bara motorn som används när man driftar spelet. Utan gör också de verktyg som används när man utvecklar spelet. Och det är faktiskt ett bolag som har 1,5 miljoner spelutvecklare som använder deras mjukvara varje månad. Ett bolag som har en världsmarknadsandel på över 60% inom mobilspel. Och vi märker ändå när vi åker runt och träffar små studios hur svårt det är att göra deras verktyg. Så att det kanske inte för alla. Det kanske är så att ett King lyckas göra sin egen spelmotor. Men för de flesta mobila spelutvecklare tror vi ändå att Unity kommer vara bästa valet. Så att i framtiden så definitivt, IP kommer alltid vara kärnan i vår strategi. Men vi kommer också vara väldigt öppna för att kanske investera i hårdvara eller mjukvara som kan vara kringliggande, underleverantörer eller på något annat sätt catera till den här branschen. Yes, jag tänkte stoppa där. Tack så jättemycket för en bra presentation. Grymt bra i alla fall. Och det jag blev lite nyfiken på, det var framförallt när du berättade om alternativ data. Hur ni hittar data och de gamingbolagen som ni investerar i. Kan inte du förklara det lite mer? Hur fungerar det rent praktiskt? För mig som eventuell kund till teamfonder, vad gör jag? Kan jag gå in och titta på det här på något sätt? Eller? Vi har gjort en liten flik på hemsidan. Så vi har några smakexempel på hur vi jobbar med internt. Men det är framförallt då ett internt verktyg. Ja. Både när vi investerade i Starbreeze en gång i tiden och när vi kom in i Frontier. Ja. Så det vi gjorde då var att vi satt och kollade på Steam-data. Och där kunde vi se varenda dag hur bolagen sålde. Och i båda fallen, Payday 2 och när de kom ut med Planet Coaster, så insåg vi att det var en inflektionspunkt. Det var bolag där investerare inte insåg vilket genombrott de hade fått rent kommersiellt. Så att de sista åren så har vi spenderat mycket tid på olika webbsidor. Men fortfarande, om vi går in och kollar på Steam en gång per dag, det blir väldigt godtyckligt. Vi missar mycket, vissa saker är svåra att mäta. Så att vi har bara insett att om vi kan mäta så mycket, och då räcker det inte att vara godtycklig och gå in och logga in på en webbsida och ha 200 flikar öppet på sin dator. Nej. Utan då vill vi samla in data mer strukturerat. Okay. Det vi har börjat med är att vi har byggt många spindlar, så att vi crawlar mycket. Det är hämta in information alltså. Hämta in information. Okay. Och sen handlar det om att tekniskt. Ja, det blir väldigt tekniskt, cool. Men det handlar om att samla in mycket data på och sen så spara på ett smart sätt. Okay. I dagsläget så kan vi i princip följa nästan alla butiker i världen. Där vi har kommit kortast är inom digital konsolförsäljning. Men även där så går det att skapa det man kallar för digitala tvillingar och följa ett sampel på kanske, tänk att vi följer 1 miljon spelare varje dag på Xbox och ser vad köper de i Microsoft Store. Det skapar ett väldigt bra statistiskt underlag för att räkna ut hur mycket säljer varenda spelutvecklare i Microsoft-butiken. Något vi lägger mer energi på nu, det är också att mäta engagement på olika sociala medier. Ser vi att någonting trendar på Reddit eller försöka mäta då ytan under kurvan på Twitch i antal kanaler som streamar för ett varumärke. Över tid så tror vi att det är en viktig faktor för att illustrera ett bolag lyckas.
Men över tid så tror vi också att det kommer gå att mäta massor med data på andra sätt än vad vi gör nu. Mm. Och det här är fortfarande bara myrsteg in i det. Men i år så har vi redan under våren haft enorm nytta av det här. Vi har kunnat undvika att göra misstag. Och framförallt så kände vi under våren att vi hade underlagen, den data vi hade internt i att det gick väldigt bra för bolagen. Mm. Så hela våren under coronakrisen så var det faktiskt dataspel. Det var där vi köpte mest. Wow. Är ni unika med den här tekniken, analysverktyget som fondbolag? Eller? Det finns många amerikanska fondbolag som är duktiga på det här. Ja. Jag har inte sett så många i Europa. Nej. Det finns många publika verktyg där man försöker mäta olika saker. Mm. Men devil is in the detail. Och det kommer vara många som försöker mäta olika parametrar över tid. Men tvärsnittet, att verkligen förstå vilken enskild drivare kan du mäta i bolag A för att förstå värdeutvecklingen. Mm. Det handlar om att det kommer alltid vara en kombination mellan människa och maskin. Och just att lyckas med det tvärsnittet, det handlar om att hitta en arbetsprocess där vi har ett antal väldigt duktiga programmerare som gärna hänger med och träffar bolagen, som hänger med till industrimässor, försöker sätta sig in i varje affärsmodell och säga vad skulle vi kunna mäta i ett Embracer eller ett Paradox för att förstå hur lyckas de här skapa långsiktigt engagemang för sitt community. Mm. Så att alla de verktyg man kan köpa på gatan, de är kanske lite för linjära. Mm. Och jag tror inte över tid att de är tillräckligt dynamiska. Nej. Det är bra standardtjänster. Inte minst inom mobilspel så appen är en fantastisk sådan. Mm. Men jag tror ändå över tid kan vi göra det över flera discipliner. Och vara mer dynamiska, snabbfotande. Mm. Och i kombination med att faktiskt sitta och prata med bolaget. Då tror jag att vi kommer kunna göra något som är väldigt unikt. Jättekult med det verktyget alltså. Men de som nu är kunder i Teamfond, har de möjlighet att nyttja det här? Är det öppet för alla? Eller? Nej, det är inte öppet. Utan det är ett verktyg internt. Yep. Däremot så försöker vi varje kvartal att visa lite exempel. Mm. Och det är någonting som vi ska bli bättre på. Att i alla fall dra några exempel på vad vi kan se inom Team Analytics. Okay. Och det gör vi jättegärna på kvartalsstreams. Mm. Men i grund och botten så är det här ett verktyg för att vi ska göra bättre investeringar och skulle det vara någon del av TIN Analytics som blir mer av en commodity, ja då kanske vi ska lägga upp det på hemsidan. Bara för lite goodwill. Cool. Men de verktyg som vi verkligen har användning för, de kommer nog alltid att vara interna. Mm, coolt. Ni startade ju TIN Ny Teknik februari 2019. Varför har ni startat TIN World Teknik? Det är vi egentligen... Kanske du har nämnt det, men ja, nej, kanske du understryker det lite. Det är två viktiga faktorer då. Dels så tycker vi att det är en riktigt bra produkt. Den är annorlunda än TIN Ny Teknik. Okay. Det är en produkt som investerar i större bolag, som investerar globalt och som inte minst också lägger mer energi på teknikdriven hållbarhet. Okay. Där vi i princip alltid har fått tacka nej till bolag i Norden för det finns för litet underlag. Mm. Dels så tror vi att det är viktigt för oss att bygga strukturkapital inom TIN. Ska vi göra ett bra jobb inom TIN Ny Teknik, då måste vi kolla på globala techbolag. Och de sista åren så träffar vi så många spännande bolag som ett Nintendo, eller ett Adobe, eller ett Salesforce som inte har ett naturligt hem i TIN Ny Teknik. Och istället för att ändra ett framgångskoncept så gjorde vi istället en ny produkt. Och i TIN World Tech, där har vi faktiskt ännu större användning av TIN Analytics. Vi är längre från bolagen. Det är också större bolag där det går att mäta bättre. Så för oss är det dels en bra produkt men också faktiskt bygga strukturkapital. Mm. Okay. Det är inte jättelätt att följa alla techbolag och följa alla techtrender. Men vi har fokus på det och vi funderar varje dag på hur kan vi bli bättre på det. Jättekult att ni är så teknikorienterat även som fond. Ni bara köper inte teknik utan ni även använder själva. Ja, vi försöker. Och inte minst så har vi märkt nu då, ska du investera i en SaaS-mjukvara, se till att snacka med säljaren. Om inte säljaren kan sälja produkten, då ska du nog inte vara med i börsintroduktionen. Det är jättebra. Nej, men tack så jättemycket. Vi kommer ju återkomma till det lite senare då, rundar vi av. Och ni får jättegärna skicka mejl och även chatta då, ställa frågor till Carl här. Vi går nu över till nästa gäst här. Och det är Adventurebox, Christopher Kingdom. Välkommen!
Ja, jag heter alltså Christoffer Kengdon och jag är vd och medgrundare för Adventurebox. Trevligt att vara här hos FS Market som får prata om Adventurebox. Idag tänkte jag dela lite nya datapunkter och lägga till några perspektiv som jag inte har tagit upp tidigare. Då så, för ni som är nya vad gäller Adventurebox, vad är då Adventurebox? Jo, Adventurebox, vi gör det enkelt och roligt att skapa och dela och spela egna och varandras dataspel. Ett annat sätt att säga det här på det är att vi är en delningsplattform för konsumentskapade dataspel. Och när det gäller delningsplattformar för innehåll, då finns det ju massa olika delningsplattformar. Så jag tänkte jämföra med några. Och då tittar jag på tre branscher. Jag tittar på dataspel, på musik och på video. När vi startade Adventurebox för drygt 6 år sedan, då var dataspelsbranschen ungefär dubbelt så stor som videobranschen och ungefär 8 gånger så stor som musikbranschen. Förra året så hade den globala dataspelsbranschen intäkter på $152 miljarder och den är därmed 3,5 gånger så stor som videobranschen och drygt 12 gånger så stor som musikbranschen. Dataspelsbranschen är den absolut viktigaste underhållningsformen idag. Jämför med olika sorters delningsplattformar så kan man se att det finns delningsplattformar som fokuserar på proffsskapat innehåll som Netflix för film och Spotify för musik och Steam för dataspel. Tittar man på amatörskapat innehåll, ja då är ju YouTube dominanten inom video och SoundCloud är ungefär motsatsen, en av många små aktörer som försöker ta marknadspositionen som delningsplattform för konsumentskapad musik. Och vi, Adventurebox, vi har som vision att bli den globalt ledande delningsplattformen för konsumentskapade dataspel. Och då kan man ju fråga sig, en sån här marknadsposition, när dataspel är en större bransch än film, den som verkligen tar den här marknadspositionen som delningsplattform för konsumentskapade spel, en sån aktör borde ju bli rimligen då större än YouTube. Och hur kan en sån marknadsposition ännu vara ledig? Ja, det beror på att den teknik som krävs för att det ska vara enkelt att skapa och dela egna dataspel, den tekniken har inte funnits. Och det är den tekniken som vi har uppfunnit och byggt och fått patentskyddad. Jämför man med YouTube så YouTube är en bra delningsplattform för konsumentskapad video, men det är inte en kamera. Kamerorna finns redan i mobiltelefonerna. YouTube behövde inte vara en kamera. I vårt fall så behöver vi ju vara både kallade för en konsumentspelmotor och en delningsplattform. Tittar man på de här olika delningsplattformarna så kan man se att 5 av dem har någonting gemensamt. Netflix, Spotify, YouTube, SoundCloud och Adventurebox finns alla tillgängliga streamat. Det vill säga man kan klicka en gång i browsern och ta del av innehållet. Steam, som ju delar proffsskapade dataspel, det är en plattform där man kan ladda ner dataspel. Det här med nedladdning, det är inget vidare bra. 60-80% av människor som ställs inför frågan, ska du ladda ner? Säger nej, jag vill inte ladda ner. Man tappar 60-80% av kunderna. Och därför så har det senaste dryga året de tunga kommersiella aktörerna inom dataspel, Google, Tencent, Apple och så vidare, förstått att vi kan inte hålla på med det här med nedladdning. Vi måste streama. Och till exempel november förra året så lanserades Google Stadia som ett streamingerbjudande. En sorts Netflix för dataspel. Vi på Adventurebox har hållit på med streaming sedan vi startade. Det var ju viktigt för oss att det skulle vara enkelt att dela. Och därför sa vi från början att vi skulle streama. Och då satte vi igång och löste en del tekniska problem. Vi har utvecklat ett enormt tekniskt försprång inom streaming. Och ett sätt man kan se det här på det är att Google Stadia kräver ett minimum av 10 megabit per sekund för att streama. De kanske kan nå ut till 350 miljoner användare maximalt globalt som har så mycket bredband. Vi kräver 350 kilobyte per sekund. Eller kilobit per sekund menar jag. Vilket gör att vi når alla de 4,5 miljarder människor på internet som har tillgång till internet helt enkelt. Vi är oerhört mycket mer effektiva. Vi är billigare förstås på bredbandet
Vi är också billigare på serversidan. Utöver att det ska vara lätt att dela så ska det vara enkelt att skapa innehåll. Och för att göra det enkelt att skapa innehåll så var vi tvungna att bygga en egen 3D-motor. En 3D-motor är ingen liten sak. Då Unity som vi hörde nämnas nyligen. Jag tror de har en market cap på sådär 22 miljarder dollar senast jag kollade. Det är en 3D-motor. Autodesk som har varit ett av världens 10 största mjukvaruföretag i många år. Det är också en 3D-motor. Och Adventurebox, vi är en 3D-motor. Vi har byggt vår 3D-motor på en gammal känd 3D-princip som används mycket inom fysiken och medicinen. Volumetric pixels heter den tekniskt. Men det handlar om att man definierar 3D-volymer. Klossar. Och en som använt den här 3D-metodiken, det är ju vår svenska Notch, Marcus Persson, som ville bygga ett virtuellt Lego-spel, Minecraft. Och då använder han den här 3D-metodiken. Det finns många fördelar med den här 3D-metodiken, bland annat då att det är enklare att bygga. Men en svårighet är att det blir mer data. Och vad vi har löst och fått patentskydd på, det är hur man effektivt streamar den här ganska tunga, men lättanvända 3D-metodiken. En tredje viktig aspekt, utöver att det är enkelt att dela och skapa innehåll, det är det sociala. Jämför vi med till exempel YouTube och TikTok så är det sociala plattformar. Ser man någonting skoj eller intressant, då delar man länken till det med sina kompisar. Och så sprids YouTube och TikTok. Men tittar vi på Spotify så är det en sorts radio man lyssnar på själv. Det är få människor som delar sina spellistor. Och det är ett av skälen till att Spotify växer mycket långsammare. Trots att de har jättebra retention och behåller sina kunder. Tittar vi på vår konkurrent Roblox som jag strax ska prata mer om, så växer de också relativt sett långsamt. Och det här beror på i första hand att de kräver att man laddar ner och installerar Roblox. Roblox, ett amerikanskt företag som startade 2006 vill jag minnas. Och vi ska strax titta på lite mer detaljer kring deras tillväxt. Men de har nu nått närmare 150 miljoner användare. Och de har intäkter förra året på närmare 500 miljoner dollar. Vad jag tycker är intressant är att tittar man med såna här mätverktyg på nätet så kan man se att de har runt 800 miljoner besökare på sin hemsida. Men de har inom situationstecken då bara 150 miljoner användare. De tappar faktiskt drygt 80% som inte laddar ner. Och det är kanske inte så konstigt, för tänk barnbarnet som gör en video. Och så delar man en länk på den här videon med sin mormor. Då klickar mormor på länken och så tittar hon på videon. Men om barnbarnet har gjort ett spel på Roblox och delar länken till det spelet, då ska mormor ladda ner och installera Roblox och sen så ska hon ladda ner och installera spelet. Det kan inte mormor göra. Och vad det här betyder är att Roblox är en early adopter-tjänst. Den kommer inte som YouTube som har 2 miljarder användare att bli en massmarknadsprodukt. Vill man bli en massmarknadsprodukt som delningsplattform så måste man vara one click. Man måste vara streamad. Men tittar vi på Roblox då, så växte de först lite långsammare och sen 2005 så släppte de mobilapp. Och sen dess har de vuxit lite snabbare. Det är enklare att ladda ner mjukvara på telefonen än vad det är att ladda ner det på datorn. Ska vi jämföra dock med lite virala succéer, då får vi byta skala. Så att med den nya skalan här, då är Roblox det här strecket som är där nere, som knappt märkbart växer. Och den gula linjen här, det är ju Gangnam Style, musikvideon från Sydkorea. Och då kan vi se här, juli 2013 till januari 2014 når de den här filmen 1,5 miljarder visningar. Och det är klart, det är lätt att sprida den här roliga filmen. Du bara delar länken så någon klickar på den. Så kan de titta på den. Men Gangnam Style var ju långt ifrån störst. Kom ju en annan musikvideo. Vad heter han? Despacho. Den har vuxit ännu fortare. Och nått ännu fler visningar. Och de här är ju långt ifrån ensamma här. Det finns massvis av såna här virala spridningar. Så kan man bara dela en länk så kan det sprida sig riktigt rackans fort. Och det är naturligtvis så, som man säger, viralt. Som vi vill spridas. Eftersom vi är streamade så vinner vi nya kunder väldigt billigt. Vår customer acquisition cost är runt 12 öre
per användare. Men skulle vi vilja vara 2 miljarder användare som YouTube är, så skulle det kosta runt 240 miljoner kronor, och det är ändå mycket pengar. Nu, vi tog in pengar här helt nyligen med hjälp av Paret, och då tog vi in 60 miljoner. Så att det är lite för lite för att det ska räcka till 240 miljoners reklamköp. Men viralt, det är bra, det är billigt va? Och viral eller vad ska jag kalla, organisk spridning, vi kan säga att jag har tre beståndsdelar. Det första är att du har någonting, a sticky message brukar man prata om, att du har någonting som är värt att berätta om, som du vill berätta för dina vänner om. Och det andra är att det är rätt personer som delar informationen. Och en vän du litar på, det är en bra person att få ett budskap ifrån. Men en tredje aspekt är att de som tar emot budskapet, de gör det i en kontext. Att det är inte bara ett ensamt budskap, utan de får det här från flera håll. Det är många som pratar med dem om Adventurebox, och så faller man till föga och tänker att jag ska nog testa det där i alla fall. Utöver kompisar som berättar, så har vi en speciell grupp som vi vill ska berätta om Adventurebox. Och det är ju idoler, influencers, specifikt Minecraft-youtubers. Våra första målkundgrupper har varit de som spelar Minecraft och Roblox idag. Och Minecraft, liksom Roblox, är ett nedladdat spel. Det är ett sorts virtuellt Lego-spel. Man bygger Lego, fast i datorn. Fast man bygger i sin egen dator. Så när man har byggt någonting snyggt och man har det i sin dator, då finns det i ens egen dator. Och har man byggt något fint, då vill man kanske gärna visa upp det för andra. Och då blir det krångligare. Och det vanligaste sättet då som man har löst det här på, det är att man gör en screenshot-video som man delar med andra över YouTube. Där man visar vad man har byggt för någonting. Och sådana här videos, de har visats mellan 1-5 miljarder gånger per månad. Nu på sistone tror jag till och med ännu mer ibland. Och det är förstås en del av de som gör sådana här filmer, de blir kändisar. Stampy Cat här, den stora gula katten, är en sån här kändis. Han har runt 10 miljoner följare som tittar på hans filmer om katten och när den leker i hans Minecraft-värld. Och vi har börjat jobba med ett antal lite mindre. Den största är väl Sideng som har runt 1 miljon följare. Youtubers som då också engagerar sig med Adventurebox. En lite skojig grej då, det är att eftersom vi bygger på samma 3D-format som Minecraft, så kan man importera Minecraft-byggen till Adventurebox. Och nu har vi lagt till andra importmöjligheter. Man kan också importera från Cubicle och Magica Voxel och andra sådana här kreativa verktyg, så kan man importera spelkomponenter till Adventurebox. En fråga som investerare ofta ställer till mig, men när blir ni virala? När passerar den här virala brytpunkten? Och jag tänkte prata lite om det. Då kan jag börja med att definiera, vad menar vi med en viral brytpunkt? Jo, man kan säga, om vi för varje användare som vi förtjänar, som vi driver in till vår butik, till vår plattform på nätet, får ytterligare mer än en, då kommer vi hela tiden växa. Då får vi en sorts exponentiell tillväxtkurva. Och det är en enorm skillnad om vi får, sig 1,1 ny användare per användare vi förtjänar, eller 0,9. Får man färre än en, då kommer alla marknadsföringsinitiativ liksom klinga av över tiden. Får man fler än en, då tar det bara fart och så stannar det när alla på jorden spelar. Och det är det här vi jobbar mot då. Och om jag delar lite datapunkter här. Så här har vi en datapunkt. Att i somras så införde vi möjligheten att inte bara göra dela dataspel. Men du kan ladda upp egna dataspelskomponenter. Så har du byggt dem i de här verktygen, Cubicle och Magica Voxel, så kan du ladda upp dem till Adventurebox och använda av dem som dataspelskomponenter i ditt, eller andra kan använda dina komponenter i sina dataspel. Och det här har vuxit linjärt sedan dess. Den här kurvan går bara fram till 22 september och då hade man gjort ytterligare 3000 komponenter utöver de 1400 komponenter som vi på firman hade gjort från början. Och en komponent är alltså ett svärd eller ett hus eller en del till en gubbe eller någonting sånt där. En annan rolig grej var att i mars så var det, säg, ungefär 7% av de dataspel som blev färdiga som publicerades, som delades på adventurebox.com. Och numera är det över 27%. Det vill säga, jag tolkar det som att det är fler användare nu som blir liksom nöjda och stolta med sina dataspel och vill att andra
ska spela dem. Och att man delar dem, det är ju viktigt för vår viralitet förstås. En tredje datapunkt är hur många spel som görs. Så de användare som gör dataspel gjorde för i snitt 1,5 dataspel per dataspelskapare. Och nu är det över 2,5. Så det blir fler dataspel gjorda. Sen har vi ju en annan aspekt. Vi har varit lite sena med Bugas sociala funktioner. Men vi har börjat nu sedan i somras och fokuserar allt mer på det. I princip kan man säga att vi härmar Facebook lite grann. Man har kompisar och man ser vad kompisarna gör och man kan visa för varandra vad man har gjort. Och vad vi ser här är att sedan september så börjar det sticka mängden sociala interaktioner på vår plattform. Så här har vi ett index där vi jämför med hur många sociala interaktioner det var 1 juli. Om vi då räknar på våra datapunkter. Det har varit tidigare så under Adventurebox utveckling att 1 av 4 användare har gjort dataspel. Sen har vi under de senaste par åren lagt mycket kraft på att utveckla spelupplevelsen och vi har tagit in många som spelar. Så vi jobbar nu på att komma tillbaka till att 1 av 4 gör dataspel. Om vi sen använder siffran att det är 2,5 dataspel görs i snitt per spelskapare. Och så antar vi här för kalkylens skull att 1 av 3 dataspel görs klart. Och så tar vi datapunkten att 27% av färdiga dataspel delas. Om vi då räknar på det här så blir det som så att om varje publicerat dataspel genererar 18 nya användare. Ja, då passerar vi den virala brytpunkten. Tittar man på våra mest populära spel idag så har de fler än 300 000 spelningar. Så att det är det här vi jobbar för, att vi ska spridas viralt. Vi har ju legat ute på nätet under alla år. Vi har jobbat med vår plattform, vi har testat med användare. Men i september förra året så började vi lite försiktigt driva på marknadsföring. Vi la ut våra spel på olika webbspelsajter och så vidare. Och vi lärde oss hur vi attraherar användare och vad det kostar att nå olika sorters användare. Och då växte vi drygt 5700% från augusti till maj. Sen i juni så sa vi okej, nu börjar vi med de sociala funktionerna och vi har satt lite affärsmodeller på plats som jag strax ska prata om. Nu vill vi styra om till vad vi kallar högvärdekunder. Då tog vi 2 grupper. Dels de som var i tier 1-länder, Europa, Nordamerika, som vi tänkte skulle vara bättre för monetization, för intäkter. Och dels de användarna som skapar och delar innehåll, som vrider på vår virala tillväxt. Och titta, vi har ju vuxit ännu snabbare sedan dess. Alltså tillväxttakten, det kan man ju se tydligt där, är starkare. Vi eldar på med lite marknadsföring också. Vad vi har gjort nu, vi stängde ju då för en dryg vecka sedan 60 miljoner i finansiering. Och vad det betyder för oss, det är ju att vi behöver inte fokusera lika mycket på intäkter på kort sikt. Utan vi kan vara strategiska och vi kan satsa på den tillväxten. På att verkligen skapa den här virala tillväxten. Så att nu har vi sagt att nu smalnar vi av ännu tajtare. Nu ska vi bara jobba och fokusera på de användare som skapar och delar innehåll. Och så ska vi jobba med att verkligen få till de här virala parametrarna fullt ut. Och sen kommer vi tillbaka och vrider på marknadsföringen igen. Och då ska vi växa med en ännu högre tillväxtfaktor. Tittar man på de intäktsmodellerna som vi har. Så reklam har vi jobbat med ett år och testat. Vi börjar med banners och sen i somras så har vi börjat med videoreklam. Än så länge har vi bara en leverantör av videoreklam, CPM Star. Vi borde ha fler som kan bjuda mot varandra. Vad vi har sett där är att vi uppnår ibland $18 per 1000 visningar per CPM på videoreklamen i Nordamerika. Vilket är bra. Så att det är ju den modellen som till exempel YouTube använder. Sen har vi etablerat en plattformsvaluta som vi kallar Adventure Bucks. Det är ganska likt Roblox som har Adventure Bucks. De också, eller de har Robux har de istället på Roblox. Men vad det är, en valuta i plattformen som du kan köpa med kreditkort eller med PayPal-transaktion. Och med den kan du handla saker på plattformen. Just nu så kan du handla i andra spelares butiker som de ställer ut i sina världar. Där de säljer sina spelkomponenter. Vi kommer ha flera sätt att handla innehåll på framöver. Vi håller på att utveckla 2 abonnemang.
en Academy och ett Pro-abonnemang. De finns som academy.adventurebox.com och pro.adventurebox.com. I Pro-abonnemanget så anmäler du dig om du vill kunna tjäna pengar på att göra innehåll på Adventurebox och dela innehåll på Adventurebox. Academy, det handlar om att du vill lära dig om hur du gör bättre dataspel. Och då är det så att en del av våra pros kommer vi certifiera som coacher. Och de här prosarna, de är deras spel, de gör bra spel som är referenser och föredömen för de andra spelskaparna. Men de som personer blir en sorts idoler också. Så då kan du ha det din spelutvecklaridol som din coach. Och spelutvecklaridolen får också då del i pengarna förstås för Academy-abonnemanget. Och sen har vi revenue share som ju egentligen är motsatsen till en affärsmodell för oss. Det är ett sätt vi delar med oss av pengar på. Men det är väldigt viktigt och jag ska återkomma till det. Jag har lite mer data här kring affärsmodellerna. Vi delar presentationen och då kan man läsa på där. När det gäller revenue share då, bakom YouTubes framgång så ligger ju till stor del det här med revenue share. På YouTube, om du har 10 000 visningar på din YouTube-kanal så delar YouTube 50-55% av intäkterna från reklamen framför ditt innehåll med dig. Och det är ju väldigt motiverande för många YouTube-kreatörer till att skapa bra innehåll och marknadsföra det så att de tjänar pengar. Och så ska vi naturligtvis göra också. Vi har jobbat med ett hundratal professionella spelutvecklare runt om i världen och även ett antal barn som är duktiga. Så vi släppte en pressrelease nyligen om Kai Archibald. Kai är en svensk kille och Archibald är bara 11 år och bor i Nigeria. Och både Kai och Archibald har redan fått ut över 100 dollar. Idag när vi betalar ut pengar så gör vi det manuellt. Men vi kommer att sätta Know Your Customer and money, Anti-Money Laundering policies på plats så att vi kan göra det här automatiskt. Och det som är riktigt spännande med det här, och det här är ingen välgörenhet, men det är vår, liksom, vi finns i alla utom 14 av världens länder. Vi finns inte i Nordkorea och Sydsudan, men vi finns överallt. Och många av våra bästa spelutvecklare, de finns i utvecklingsländer. Pig Bros i Bogotá har gjort The Trials, som är mitt favoritspel på Adventurebox. Och Archibald, som sagt, som är 11, han bor i Nigeria. Och vi har bra utvecklare i Indien också och så vidare. Och det spelar ingen roll var du bor i världen. Du tjänar lika mycket på att sälja innehåll via Adventurebox. Men bor du i ett lågkostnadsland så är ju barriären lägre till när det här kan bli din huvudinkomstkälla. Och vi har haft diskussioner med en aktör i Sydamerika. Och så sent som idag så pratade jag med en aktör i Afrika som vi kan jobba med. Det är sånt vi vill utveckla. Vi vill skapa en sorts, kallar det för en mikro-IP-fabrik. Vi pratar om varumärken här. Det skrevs en bok nyligen som heter 1000 fans is all you need. Om du är en artist och du har 1000 människor som köper ditt innehåll, då kan du leva på det. Och vi vill ha en massa spelvarumärken på vår plattform. Om man vill räkna på hur mycket pengar vi ska tjäna så kan man göra det själv eftersom vi inte lämnar några prognoser. Men man kan titta på Roblox som grovt sett, och de fortsätter att växa här, men tjäna sig $5 per användare och år. De har vuxit upp till den här punkten linjärt över sig, 3 år sådär. Och sen kan man titta på TikTok och YouTubes tillväxttakt. Och vi har ju sagt, vi har gjort en sån här vision statement där vi har sagt att 57 år från nu så ska vi ha 300 miljoner användare och vi ska ha 1,5 miljard dollar intäkter. Och för att nå dit så jobbar vi naturligtvis på att få till den här virala spridningen med att stärka vår plattform. Nu ser jag att tiden börjar ta slut. Jag har pratat så mycket om de här ämnena som jag älskar så jag ska wrappa upp lite raskt. Vi har ett team som jag är väldigt stolt över. Vi har vår medgrundare Cleo Hayes McCoy, ett matte- och programmeringsgeni och en målare. Vi har Dan Greening, doktor i datavetenskap från UCLA som har flyttat till Sverige för att vara vår utvecklingschef. Och Dan har byggt och sålt 3 företag i Silicon Valley tidigare. I styrelsen så har vi många spännande personer, bland annat Jason Williams som har plus 20 år i ledande positioner i många dataspelsföretag och Claes Karlberg som då har ansvarat för Global IP-frågor på Rovio och King bland annat. Så ska jag avsluta presentationen så säger jag som så att
Varför ska man investera i AdventureBox? Ja, vi har en oerhört värdefull patentskyddad teknik. Och den här streamingtekniken vi har, den gör att vår customer acquisition cost är oerhört låg. Det är också så att varje spel som publiceras på AdventureBox-plattform kan bli vår Gangnam Style moment. Vi kan ha en kraftig och snabb tillväxt. Några av skälen att investera i AdventureBox. Det var det hela. Tack så mycket. Tack så jättemycket för en bra presentation. Lite roligt här. Vi får fortsätta det här med kring Roblox. Jag såg att i februari hade de 115 miljoner användare. Mm. Och jag blev som sagt självklart nyfiken. Vad är det här Roblox? Och ni har ju nämnt att ni ser likheter med Roblox. Kan inte du förklara lite? På vilket sätt ser ni likheter med Roblox? Roblox liksom AdventureBox är ju en plattform där man kan skapa och dela egna dataspel. Okay. Och det som skiljer oss är egentligen två saker. Det ena är då det här med streamingtekniken som jag pratade om. Att vi är i webbläsaren och i molnet. Så man klickar och kommer åt funktionaliteten. Medan Roblox kräver nedladdningen. Det andra är att hos Roblox är det ungefär en av 14 som gör dataspel. Och det är för att det krävs ett skriftspråk. Lua heter det. Okay. Så att man kan, i vårt fall så gör vi spelen helt grafiskt. Med grafiska interface. Så det är enklare att göra dataspel hos oss. Sen har ju Roblox funnits längre än oss. Och de är väldigt välfinansierade. Ett stort företag. Jag ser det som att de liksom plöjer vägen för oss. Och nu så har ju många investerare börjat få upp ögonen för Roblox. Sista månaderna skulle jag säga. Vilket jag tycker är lite ironiskt för att deras tillväxtresa är ju snart slut. Ja, för jag tyckte du har nämnt förut nämligen att ni har sett vissa likheter då. Eller att mycket av inspirationen har väl hämtats lite delvis därifrån kan man säga. Du har åtminstone nämnt någon gång. Ja. Men som sagt, de är ju på väg att göra någon börsintroduktion här ganska snart. Mm. Och som du har nämnt, värderat till 8 miljarder dollar. Ja, det är ryktet i alla fall att de siktar på en IPO. Alltså. Ja. Men vad tror du det beror på? Är det antal användare att det är så stort? Alltså det växer ju hela tiden. De har ju också, alltså 2019 hade de intäkter på 500 miljoner dollar. Och de växer så att det är väl säkert ingen konstig. Och det ska ni slå helt enkelt. Ja, alltså det är lite osvenskt, man får inte säga det. Folk säger ofta det. Nej, men säg inte det för folk, svenskarna blir så generade då. Ja, men det är liksom, jag vill inte ljuga heller. Vi räknar liksom med 300 miljoner användare om några år. Ja, vi har ju satt en sån liksom stake in the ground. Men egentligen är det så att, det som jag sa, får vi 0,9 eller 1,1 nya användare per användare, det är en jäkla skillnad. Passerar man den virala brytpunkten, då finns det många exempel som visar hur fort det går. Mm. Så att vi, när vi passerar dem så kommer vi göra det med fart. Hot eller möjligheter? Hot eller möjligheter? Oj, vi hade ju ett hot förut. Va? Eftersom vi hade en begränsad kassa så var vi tvungna att fokusera på intäkter. Kanske för tidigt. Och vi vill ju ta en stor marknadsposition så att vi vill ju fokusera på tillväxt. Men nu har vi ju fyllt på kassan rejält för vårt lilla bolag, 60 miljoner. Så att med det som jag har sett som risken, den är ju borta nu. Mm. Så jag själv kan inte se hur vi inte lyckas. Nej. Ni har ju som sagt rusat hisnande i år, 332%. 8 oktober tror jag det var. Sen i samband med att ni flaggade för nyemissionen så gick ju kursen ner lite grann. Och står väl stampa där på den, kan man säga, rabatten som ni gav då till de här nya investerarna. Men vilket fall som helst så är det ju väldigt intressant. Och så varför ska man då investera i AdventureBox? Mm. Nej, precis. Kursen svänger fram och tillbaka. Jag är inte så kunnig i de där frågorna, så jag begriper mig inte på den. Buffett nämndes ju nyligen. Så att, och han, vad han sa, att marknaden ska jämföras med en full gårdfarig handlare. Och säljer han dyrt så köper man inte, säljer han billigt så köper man. Och Buffett sägs ju då istället titta på vad är det långsiktiga potentiella värdet i företaget. Och sen får man väl diskontera då möjligheten med vad man tror att vi har för chans att lyckas. Absolut. Min personliga diskontering är ju att jag prutar 0%, för jag tror på det här. Vi kommer lyckas, jag är all in själv. Mm. Men man kan ju pruta med 60% eller 80% eller vad man vill då, vad man vill diskontera med. Mitt mål är att vi slår Roblox. Mm. Absolut. Det får vi ju hoppas på. Självklart tycker jag låter jätteintressant i alla fall. Men som sagt, vi kommer ju nu runda av här lite grann och gå över till eftersnack och som sagt lite diskussioner. För det är många frågor som har ställts här ikväll och de kommer vi besvara på nu. Så välkommen upp då, Carl.
Då fortsätter vi helt enkelt med eftersnack här och lite frågor. Vi har fått lite frågor här från er bland annat. Och vi kommer också ställa lite frågor som vi har funderat på nu under de här samtalen. Och det har varit jätteintressant. Så att vi inleder här då med Carl. En fråga som är ställd till dig. Och det gäller då vad du tror om 11-bit Studios. Är det någonting som du... 11-bit är ju en liten polsk spelutvecklare. Ja. Vi har träffat dem ett antal gånger. De verkar duktiga. Vi har sprungit på dem flera gånger faktiskt. Det som varit vår utmaning i Polen är att det har varit orimligt höga värderingar på alla spelutvecklare. Så tycker man att CD Projekt är dyrt så har de andra varit ännu dyrare. Så det är också en spelstudio som har ganska få titlar. Och rätt beroende av framförallt en titel som har gått bra. Så att när vi träffade dem sist, nu tror jag att det faktiskt var 2 år sedan, så kändes det som att det kanske var lite tidigt för oss. Men de har ett väldigt bra rykte. Så att det är en bra studio, det ska man få klart för sig. Remedy Entertainment, känner du till det? Remedy är ju då en finsk spelutvecklare. De är väldigt duktiga. Det är också ett bolag vi har träffat löpande. Och sist när vi träffade dem på GDC eller E3, det var strax innan de skulle släppa på Control. Som var deras sista stora titel. Och i det läget så, när vi träffade dem då, så tyckte vi att de var duktiga. In hindsight så är det en av de få fristående AAA-studios som finns kvar globalt. Många har köpts upp, inte minst av Embracer, så de växer inte på träden som är kvar. Men vi hade väl sett ganska många studier som hade misslyckats med single player och äventyrsspel. Och vi har fokuserat mycket på studier som har mycket omspelbarhet i sina titlar. Så när vi räknar på det och när vi träffar dem då så tyckte vi att kanske lite för riskfyllt att ett bolag som har satsat så mycket på ett single player-spel. Det kanske är en nisch som kommer vara jättetuff. Sen när vi träffar dem i det skedet så hade de ju de-riskat kontrollprojektet väldigt mycket. Genom att göra en exklusiv deal med Epic. Som nu är en av de största butikerna efter Steam i världen på PC. Och det var också svårt för oss, vi kunde inte räkna på det då. De sa att det var en bra deal och så frågade vi vad är en bra deal? Och det fick man inte berätta för investerare. I dagsläget så har vi fortsatt att följa dem och varenda gång vi har kikat lite på värderingen så har vi kanske legat lite efter kurvan. Och det är också svårt med ett bolag när du känner att bolaget gör rätt saker men att småsparare kanske har en liten övertro på potentialen. Många spelutvecklare är högt värderade och det är ibland bra. Men vi som ändå fokuserar på kassaflöden, vi kommer inte alltid att komma in i bolag vid rätt tidpunkt. Så att vi har både exempel på när vi har varit lite modiga och kommit in med en högre värdering och det har varit rätt och fel. Så att jag tycker ändå att viktigast är att de är väldigt duktiga. Det man ska ställa frågan när man träffar dem är hur lätt för dem är att bygga flera stycken pipelines inom Remedy. För de har egentligen bara kunnat göra en titel åt gången. Och nu försöker de bygga 2, 3, 4 parallella team. Och där har de ändå kommit en lång bit på vägen. Men det kommer inte vara jättelätt. En liten fråga här kring Embracer och om förvärv här. Mycket snack om behavior. Någonting du känner till? Nej men jag tycker inte det är en idé att snacka om enskilda studios. Det man kan säga är att när Embracer kom till börs så handlar de på 14 gånger EBIT. Om man försöker räkna mellan tummen och pekfingret, vad är det för EBIT i Embracer i dagsläget? Ja men man handlar kring 20 gånger 2021 års EBIT. Så att det är en högre värdering nu trots att kursen har gått över 1000%. Jag tycker allt annat lika så i dagens kurs så ställer man högre sannolikhet på att Lars ska fortsätta göra förvärv. Och sen kan man ställa sig frågan vilken typ av bolag det är han vill köpa. Jag tror att han kommer inte göra några nybörjarmisstag. Jag tror att de lägger efter förvärvet av Saber Interactive mer fokus på titlar med hög kvalitet. Så hade vi fått skissa hade vi hellre sett att Lars gick och köpte något som var riktigt hett. Med fina varumärken. Än att försöka hitta ett nytt, kanske ett kortsmedia där man i princip köper bolaget för 0 kronor. Och då blir det nog svårt för Lars för att han har varit van att köpa väldigt billigt och så ska han in i en annan liga där man måste betala lite mer. Den omställningen är inte jättelätt. Men de har ändå alla förutsättningar att fortsätta göra bra förvärv. Så att det är viktigt. Ni deltog med båda fonder i amerikanska Unity Softwares IPO i september. Och de har ju liksom hisnande 1,5 miljoner spelutvecklare som använder plattformen. Samma värdering som Facebook 2012. Enligt Unitys kunder så ökar behovet av plattformen. Hur ser ni på konkurrensen? För jag lyssnade ju senast på er Gaming Stream Q3.
där ni pratar bland annat om konkurrenten Unreal Engine. Hur ser ni på det? Epic är väldigt bra på mobil. Unity är väldigt bra på mobil. Epic är väldigt bra på PC och konsol. Unity har försökt att flirta lite mer med PC och konsol. Och har väl haft viss framgång. Jag tycker fortfarande att Unreal har en extrem särställning på PC och konsolsidan. Så att det bet man tar som investerare i Unity är att de ska fortsätta vara bäst på mobil. Sen så över tid kommer det vara en teknikkonvergens även mot film. Att fler och fler filmer kommer att realtidsrenderas. Unity är också lite duktigare på VR än vad Epic är med Unreal Engine. Sen får man inte glömma, jämför med ett Autodesk, det här är inte ett 3D-bolag. Utan tar man saker som realtidstracking, ABCD-testning, det är sådana verktyg som kanske är mest värdefulla i ett Unity. Så vi tycker det är ett jättefint bolag. Som alltid, hög värdering när amerikanska bolag ska till börs. Men med den kunskap vi har om sektorn så tror vi ändå att på 10 år så kan det här bli ett jättefint bolag. Och framförallt den koden som Unity har knäckt, som inte Epic har lyckats med, det är att monetisera användarna på ett bra sätt. Så att man vill ändå få in många utvecklare, men de utvecklare som använder verktygen, då ska inte verktygen vara gratis. Och där räknar man på Epic Games så ligger de fortfarande väldigt långt efter Unity. Och det är inget som går att ställa om på ett år. Så att om det tar lite längre tid för Epic att göra en IPO, då beror det nog på att de måste ställa om sin monetiseringsmodell något. En annan konkurrent till Unity enligt Seeking Alpha är ju faktiskt Roblox, som vi diskuterat idag. Men det är väl något helt annat. Ni har ju träffat grundaren i Roblox som ryktas planera en börslistning om 18 månader som även nämns nu. Vad tror ni om Roblox notering? Kommer ni vara med? Kan ni berätta om bolaget? Både ett Adventurebox och ett Roblox så är det otroligt attraktivt att ha en plattform med användargenererat innehåll. Vi tar till exempel Frontier då. De har ju två spel. Ett som heter Planet Coaster när du bygger rollercoasters. Och en som heter Planet Zoo när du bygger ett eget zoo. Och där märker man precis med Adventurebox att när användarna kan ladda upp innehåll och bygga eget user-generated content, det skapar en extremt hög velocitet i innehåll. Och vi märker att skulle vi mäta alla framgångsrika spelbolag över en skala på velocitet i innehåll, så de som lyckas 2020, de har ganska hög sådan. Så att vi tycker den modellen är superattraktiv. Och framförallt när man blivit så stor som ett Roblox har blivit. Man kan alltid diskutera hur stor marknaden är. Det är klart, någon gång kan de inte växa mer. Men tar man ut perspektivet lite där, när du är världsledare på någonting, och nu dubbelt så stor som Minecraft i antal användare, då har man gjort någonting som kanske är väldigt svårreplikerbart. Så att definitivt så tycker jag att Adventurebox är en jättefin modell också. Men det är mycket svårt att ta sig den position som ett Roblox har. Och då gäller det, är man småsparare tycker jag att Adventurebox är spännande. Titta på bolaget varenda kvartal. Använd produkten så mycket man kan. För någonstans så ska man nog lägga i alla fall 100 timmar på Adventurebox plattform själv. Om man ska skaffa sig en riktigt, riktigt bra uppfattning om vad det bolaget kan ha på sikt. Men Roblox har ju sista ryktet varit att de ska göra en direktlistning i januari. Och definitivt skulle det kunna vara intressant för ett fondbolag som oss. Återigen, amerikanerna kan ibland vara lite kortsiktiga och det kan se dyrt ut på någon slags rulltolvsiffra. Men när man har ett bolag som växer kortare på det här sättet och har otroligt mycket mer intressant karaktäristik än ett Spotify, då gäller det för en långsiktig investerare att fundera på vad är det här värt om 10 år. Era innehav, spelbolagstrion Embracer, Stillfront och Paradox, borde efter årets starka börsfaset ha klivit över till Stockholmsbörsens huvudlista, enligt Dagens Industri. Trion har visat att framgång inte är tillfällig och numera tillsammans med ett börsvärde på över 140 miljarder kronor. När branschen nu mognar frågar sig Dagens Industri om det inte är dags att ta steget upp till börsens finrum. Vad tror ni om det? Är det aktuellt? Hur stor betydelse får det för bolagen? Det gick ju inte så bra för Starbreeze. Ja, nej men om man som Starbreeze då inte fokuserar på sin produkt och fokuserar på att byta lista, då är det helt fel. Så att jag tycker alla tre borde nog höja tempot lite. För ska du bygga ett långsiktigt bolag som är framgångsrik över en lång cykel, så är det bättre att vara på finrummet. Men då måste man göra det utan att tära på huvudfokus. Skulle Lars lägga energi på att byta listan till bekostnad på att göra ett fint värv, då är det inte värt det. Men man märker ju ändå mellan raderna att de har ju ändå ökat ambitionsnivån nu vad det gäller redovisning.
Och det är första steget säkert. Så jag tycker ändå att alla tre givet sitt börsvärde borde kanske ha lite högre tempo. Men då är det viktigt att man gör det på ett bra sätt så att det inte tar fokus från annat. Man underskattar alltid. Träffar en börs CFO på ett bolag som bytt lista. Så ibland så blir de i princip utburna på bår. Det är jättetufft. Och ett bolag, trots att man är ett innovativt teknikbolag, så kan man inte alltid fokusera på 2-3 saker. Så att det är ändå en stor risk att ett listbyte tar väldigt mycket energi. Ni har ju många gamingbolag. Och vad är det som förenar de här gamingbolagen? Varför investerar ni i de här? Kvalitet och IP är det viktigaste för de flesta. Och sen så, det finns inte alltid en väg till Rom. Det kan vara bolag med lite olika affärsmodeller. Inom våra underleverantörer, distributionsplattformar eller vad det nu är. Men kvalitet och IP, det är ändå det viktigaste. Sen är alltid vårt huvudfokus också på bolag som redan har lönsam tillväxt. Så hittar vi något som är superspännande men man inte har något lönsamhet, då brukar vi tendera till att ofta kanske vänta något år och sen göra jobbet när bolaget väl tjänar pengar. Det är ändå vår grundutgång. Ni har köpt på er lite bolag i våras, var det, eller? Ja. Vilka är det eller vilka specifikt kan du... Om man tittar på publikdata så där vi började öka så var det först i de absolut största bolagen som vi kände. Blir ett tredje världskrig efter corona, då tror vi att Take-Two Interactive kommer finnas kvar. Så att det var de största bolagen vi ökade först. I småbolag så vet man att det kan ibland bli väldigt likviditetsstyrt. Så där ökade vi också, men det gjorde vi kanske mer framåt maj-juni än i tidigt under våren. Så vi har ökat i alla bolag där vi såg en låg finansiell risk. Och framförallt så såg vi att den finansiella risken i den här sektorn var lite lägre kanske än inom hälsa eller mjukvara eller inom andra områden. Gå tillbaka till Embracer igen här, lite frågor här. Och lite kring spelet Kingdom Doom. Känner du till det? En film eller tv-serie planeras göras på medeltidsspelet Kingdom Come vid Embracers bolag Koch Media som förvärvades av Warhorse och tidigare Netflix-chefen Erik Barkmark som är med och producerar. Vad tror du om framtiden kring spel och film? Jag tänker på Lara Croft en gång i tiden. Det blev ju en succé. Vad tror du? Kommer det förenas mer på något sätt? Så Kingdom Come Deliverance är ett jättefint IP. Jag tror att om du gör en film av tredje år, det är väldigt svårt att räkna på ett varumärke och veta. Ska jag investera 500 miljoner dollar för att göra en riktigt dyr film? Och kommer folk titta på den här filmen? Men om dataspelsbolag äger varumärket och gör dagligt innehåll, då agerar man med sitt community varje dag. Så rent teoretiskt så hade det i framtiden varit bättre att Hollywood faktiskt köpte varumärken från dataspelsutvecklarna än tvärtom. Så definitivt så tror vi att det kommer bli lite mera, inte crossplay men cross-entertainment. Däremot så kommer det nog alltid vara väldigt snårigt. Det är inte som så att alla World of Warcraft-filmer är sevärdiga. De är ganska dåliga allihopa. Så att man ska nog ha lite respekt för att film och dataspel är inte samma sak. Men jag tror snarare att det kanske går mot det hållet att det får löpande interaktivt underhåll i spelet. Snarare att det blir helt skilda upplevelser. Men definitivt så tror jag att, nu har ju Disney då köpt Star Wars. Men om 15 år då kommer det vara ett EA eller ett Activision Blizzard. Eller kanske då ett Embracer beroende på hur stor de blir med tack vare Lars. Som kommer köpa varumärken och göra spel av det och inte tvärtom. Det tror jag kommer vara i alla fall ett trendspår. Mm. Beteendena har ju förändrats. Bara kolla på Netflix exempelvis för 10 år sedan såg det helt annorlunda ut. Och frågan är om inte gaming kan vara med och påvisa eller påverka det här väldigt mycket till vårt nya beteende. Framför unga människor kollar inte på tv. De spelar hellre spel. Ja, nej men definitivt. Och ta bara ett bolag som Disney. Det är ju nog det bolag i världen som är bäst på att lyckas få hävstång på varumärken från en kryssning till ett hotell, till en park, till ett dataspel eller ett brädspel eller ett gosedjur. Mm. Och där kommer det dyka upp fler. Jag tror inte att Minecraft eller Roblox på sikt kommer tjäna jättemycket på att sälja leksaker. Det är precis som för Rovio så är det en otroligt liten intäkt. Men jag tror definitivt att den generation som växer upp nu så tror vi ändå, och vi tycker ändå bevis för i våran data nu, att det som skedde under våren, det var inte en blipp. Utan de som faktiskt spelar med nu, de kommer nog fortsätta spela mer i 5, 10, 15 år. Så att mycket av kortdatan visar ändå att den adaption som skedde under våren, den kommer nog fortsätta. Mycket av beteendet och vilken typ av underhållskanal man väljer,
den kommer att den är förändrad redan nu. Och jag tycker ändå bästa exempel där, det måste ändå vara Fortnite. Fortnite är största casual-spelet i USA. Fortnite är ju, det är där du umgås med dina vänner. Och om man tänker att socialt agerande är som gravitation i ett solsystem. Så om alla dina vänner är på Fortnite, vad ska du in någonstans då? Så det är ett socialt mönster som är väldigt, väldigt svårt att bryta. Och sen kommer någon som spelar Fortnite att kanske bli lite äldre. Många av dem spelar vidare än fast med äldre. Men i termer av ett Minecraft eller ett Roblox, då kanske också finns någon punkt där man går över till andra spel. Då kanske man börjar spela med ett paradoxspel. Men det här, man ska aldrig underskatta den sociala kraften. Sen får man inte glömma att underhållning är, kommer alltid vara en fragmenterad industri. Det kommer inte bli ett One Corp, utan det kommer alltid komma nya saker. Och Among Us, som är sista hitten nu på Steam, visar ändå att med en liten budget så kan du göra en global hit. Så att sociala funktioner i spel och bolag som är duktiga på att bygga integration mot social media, det är någonting som vi kommer lägga lite mer tid på framgent. Så det är superspännande. Men inte enkelt. Nej. På tal om social integration, så att säga. Jag tänker lite gärna på dig, Christopher Kingdon och Adventurebox här. Ni har kommunicerat om ett samarbete med konkurrenten Kogama. Vad går det samarbetet ut på egentligen? Ja, Kogama har ju funnits ganska länge. De har jobbat i 13 år och kom från dataspelsbranschen. Men de har byggt en produkt med Unity som bas. Vilket har gjort att det blev ganska dyrt för dem på serversidan och även med nedladdning i Tinder. Då. För även om man kör webbversionen av Unity så ska man ladda ner frameworket så att säga. Så att de har inte fått ordning på sin affär. Men de har ändå flera miljoner användare och de har en vd, Michael Benson, som är väldigt kunnig. Som vi har diskuterat med i många år. Så att vi har gjort som så att Michael har börjat jobba halvtid för oss. Och vi köper varje månad en kampanj som löper hos Kogama. Och Michaels jobb är egentligen att lyfta över Kogama-kunder till Adventurebox. Och ha en sorts referensgrupp med dem om hur de vill se att Adventurebox ska utvecklas. Och sen får vi se vad det samarbetet fortsätter någonstans i nästa steg. På tal om social integration, men interaktion, det är så jag menar. Mm. Ni är ju väldigt duktiga på det. Och sprida och framförallt just när det gäller, jag tänker nu på Afrika, ni har till och med spelutvecklare där, unga pojkar och flickor som tjänar pengar på era spel. Kan inte du förklara lite mer hur? Ja, jag skulle inte säga att vi är duktiga ännu. Vi har liksom grundtekniken har vi. Och det är ju liksom en fördel med firman det här med streaming. Att det är lätt att nå ut. Men det är just det här vi vill bli bättre på egentligen. Vi vill bli bättre med vårt användargränssnitt och göra allting enklare. Och göra det lättare att dela. Och just få till den här sociala funktionaliteten i spelet. Och idag kan man spela tillsammans. Men just nu kan man inte bygga tillsammans. Och det tror vi är jätteviktigt att man kan bygga tillsammans. Så det är liksom en funktionskomponent som vi håller på att lägga till, att man ska kunna bygga gemensamt och kanske leka att man har en spelstudio tillsammans. Och när man är 11-12 då leker man att man har en spelstudio. Sen när man blivit 18 då har man en spelstudio. Så att man ska kunna ha den resan med oss då, så att säga. Så att det, men det, ja, det säger man socialt, det är liksom ett stort fält. Vad kan man säga era målgrupp är egentligen? Är det allt från Det har ju varit, vi har skiftat lite grann, eller vi har smalnat av. Så från början pratade vi om 8-15-åringar som spelade Minecraft och Roblox. Och så pratade vi om 15-25-åringar som vi tänkte skulle tjäna pengar med Adventurebox. Det var sådana, kanske 18-25 som vi jobbade mest med i början, som tjänade pengar med Adventurebox. Och sen sekundärt har vi sagt att unga målgruppens föräldrar. Som vill att barnen ska göra något vettigt och kreativt och lära sig. Men nu har vi ju kommit allt närmare våra kunder. Och vi ser att de är ju mellan 11 och 25 de som gör innehåll. Så att även om det finns andra målkundgrupper så har vi sagt att vi fokuserar helt och hållet på dem. De som ska skapa innehåll och som är intresserade av att tjäna pengar på innehåll. Om de är 11 eller 25 spelar ingen roll. Men det är de som är mest spännande för oss. För det är där liksom den virala kraften finns, tänker vi. På tal om viral, när blir ni virala? Jag försökte prata lite om det, men krasst så är det ju när vi får mer än 1,1 mer än en användare per användare vi förtjänar.
genom marknadsföring och liknande. Och när i tiden, jag kan inte och jag bör inte uttala mig om det. Men allt vi jobbar med, det är ju för att komma till den brytpunkten egentligen. Vi gick idag ut med en pressrelease bland annat om att fokusera helt eller endast på användarkategorin. Det är användare som skapar och delar innehåll. Enligt bolagsberäkningen ska denna ytterligare avsmalning av målgrupp ytterligare höja tillväxttakten. På kort sikt räknar man med en nedgång i det totala antalet användare. Kan du förklara det? Ja, dels som börsnoterat företag, om vi gör någonting nytt så har vi lärt oss att då måste vi kommunicera det korrekt med en pressrelease till alla möjliga investerare. Så därför gjorde vi så, eftersom jag tänkte också nämna det här ikväll, då, eftersom vi nu har en starkare kassa så behöver vi inte driva på det här med intäktssidan lika hårt som vi gjorde förut. Och då satsar vi bara på de här, just de som skapar och delar innehåll som kommer generera den virala tillväxten. Och vi vill säga att vi fokuserar inte lika mycket längre på de spelarna som fanns i Europa och Nordamerika som vi gjorde tidigare. Det är bra att det finns spelare, men de får komma upp på eget bevåg. Vi kommer inte driva dem till sajten. Och det gör ju att när vi i princip slutar marknadsföra som vi gör nu så kommer ju månadsanvändarsiffrorna sjunka ett tag tills den organiska tillväxten bär dem och bär tillväxten. Så att säga. När vi sen ser att vi börjar få organisk tillväxt, ja, då är det ju hög tid att satsa lite hårdare på marknadsföringen för att verkligen sparka igång den här tillväxten. Kan du förklara lite tydligare exakt vad ni kommer använda pengarna till förutom marknadsföring? Är det utveckling då i och med att ni inte kommer få fler användare i början? Ja, just det. Vi kommer ju rekrytera. Så vi kommer ha fler utvecklare på firman, fler som bygger användargränssnitt på firman. Vi har mycket funktionalitet som ligger i motorn som inte är tillgänglig. Och vi har många användargränssnitt som inte är tillräckligt enkla och smidiga. Och vi behöver en bättre onboarding så att en ny användare som kommer till sajten fort bjuder in vänner, fort skapar innehåll och delar och så vidare. Så det finns mycket arbete där. Och sen så kommer vi spara en liten krigskassa så att vi kan marknadsföra hårt när det är dags och kanske vi bestämmer oss för något förvärv eller någonting sånt framöver som ett litet förvärv då, som passar oss och vår tillväxt. Så ni kommer ha ungefärlig strategi som många andra gaming-bolag eller att helt enkelt göra förvärv? Är det strategi eller planer? Det är inte vår huvudstrategi, men vi har en kassa så att vi kan göra det om det dyker upp en bra och vad möjlighet. Är det ni söker i så fall? Det skulle vara i vårt fall kanske i första hand ett alternativ till rekrytering. Att vi kan få in bra utvecklare. I första hand det just nu. Sen så över tiden så är det inte... Ja, vi skulle kunna tänka oss att vi aggregerar det här området. Det finns ju olika aktörer som försöker sig på att ta den här marknadspositionen. Och vi tror att vi är starka och kommer att vara duktiga på det. Så att då en del av dem som är i det här området kanske vi kan slås ihop med. Intressant. Jag hade en annan fråga här till Carl. Någon som frågar om hur många spel Embracer räknar med att släppa här under 2021. Är det någonting du har koll på, Carl? Nej, men de har ju väldigt många spel i utveckling. Och den siffran har ändrats många gånger. Så att jag tror att för ett år sedan så var det kring 80. Och nu så tror jag att det är mellan 120 till 150 spel i pipeline. Och liksom line items, det finns ju allt från jättetitlar till pyttesmå titlar då, indiespel. Men det är ett bolag som inte förlitar sig på ett fåtal titlar. Mm. Det är ett bolag som har väldigt diversifierade kassaflöden. Men det kanske är ett bolag som när de ska köpa, kanske ska köpa lite större varumärken i framtiden. För någonstans att ha de här mellanstora spelen, det är inte alltid jättelätt att bryta igenom. Och ska man fortsätta växa så måste man nog kanske ta ett kliv upp i kvalitet i framtiden. Sen finns det väl ett fåtal titlar som är extra intressanta och där folk har lite större förväntningar. Men inget som blir som en kioskvälter. En annan fråga här. Med tanke på sitta hemma-trenden så har ju många inom den digitala sektorn, inte minst gaming, rusat på börsen i år. Hur ser ni på det? Kan det fortsätta? För att många börjar ju diskutera nu bland annat. Goldman Sachs pratar ju om en rotation från cyklisk aktie till teknik. Om nu Biden vinner.
så är det en stor risk. Eller om de då hittat vaccin. Vad tror ni om det? Spontant på det två kanske. Nej, men sån där en titel är bra när man ska sälja lösnummer som aktiemäklare. Ja, just det. Sådana lösnummer man skrivit själv. Men det sker ofta mikroskopiska rotationer från teknik till cykliskt. Det kommer alltid göra. Jag tror det viktiga för våra bolag är att när vi räknar på dem så vill inte vi hamna ett bolag som hade bara en cyklisk uppsving nu under våren och sen inte ha någon tillväxt framgent. Den kortdata vi har kikat på visar ändå på att de kunder man har fått in fortsätter att spela i de flesta fall. Och det är väldigt positivt. Sen så kommer det alltid vara något läge där det kommer mera cykliska bolag som lyckas under en tidsperiod. Är det ett halvår eller två år eller fem år? Oftast har det varit lite kortare perioder nu sista tiden. Så för oss det viktigaste är att hitta bra tillväxtbolag i många olika sektorer. För då blir inte vi lika envänta. Och vi vill ändå bygga fonder som ska funka alla delar av börscykeln. Och inte ha någon slags renodlad techfond som bara går bra när det är techrally. Det är jätteviktigt för oss. Men det kommer alltid vara något junk rally och cykliskt rally. Och då är inte vår ambition alltid att hänga med. Utan då är det bara att hitta rätt bolag och vara långsiktiga. Det är det viktigaste. Ni var ju med tidigt och investerade i Embracer. De har ju gått upp 20 gånger på 4 år. Och nu så är det ju väldigt mycket rekommendationer här. Höjt riktkurs från Berensberg 2020 och SCB bland annat, 215 kronor. Mycket rekommendationer köp. Bland annat Enter Fonder småbolagsfond allokerat om i sin portfölj och handlar Embracer för 32,7 miljoner. Mm. Kan jag fortsätta hur mycket som helst? Vad tror du spontant? Men det viktigaste är inte hur många procent aktien har gått upp. Det viktigaste är hur mycket aktien har gått upp jämfört med omsättning och vinst. Mm. Och det viktigaste är vad det är för värdering. Så att vi försöker alltid att anpassa innehavsstorlek efter finansiell risk. Bolag som har mer differentierade kassaflöden och hög marginal. Där kan vi tänka sig äga lite mer. Embracer är definitivt ett av de största innehaven. I och med att de har så många kassaflöden. Det viktiga för oss är inte hur många aktiemäklare som har köp eller sälj. Utan det viktigaste är bara att Lars jobbar metodiskt och långsiktigt och gör rätt grejer. Och bygger ett fint bolag. Om något, de har haft väldigt mycket stolpe in på nya titlar i år. Och det vet man ju aldrig. Skulle man få en period av stolpe ut, då kommer man alltid gå omkring och diskutera. Är det ett tillfälle att öka eller vad beror det på? Så att man får hela tiden vara lite lagom paranoid och hänga med i värderingen. Men när jag hittar ett bolag som är riktigt välskött så tenderar de att fortsätta gå bra. Det är ändå våran grunddevis. Vad tror du om kommande kvartal? Vi har inte gjort så mycket jättejobb på det. Det vi kan se generellt är väl att de har lyckats rätt bra hela året på Steam och på lite andra plattformar. Så att, jag tror ändå att de har ändå ganska brett kassaflöde. Det är våran känsla. Om jag ska kommentera ska jag säga. Jättegärna. När man håller på att köpa aktier, då måste man förstås titta på varje företag, för det är de man köper aktier i. Men tittar vi på dataspelbranschen så har den ju länge vuxit enormt kraftigt. Och det är jag övertygad om att den kommer att fortsätta göra. Idag så spelar vi ju spel på liksom, konsol eller PC eller på mobil. Nästa plattform, det är ju, om det är 5 år bort eller 10 år bort. Jag sitter och leker med såna här Quest Oculus-grejer nu. Det kommer vara i glasögonen. Alltså vi kommer alla bo i en dataspelsvärld. Så om man tycker att man lägger mycket tid på dataspel eller telefon idag så är det ingenting mot framtiden. Och jag tror att branschen kommer växa på ett motsvarande sätt och kommer bli motsvarande mycket mer viktigt. Sen kan man ju gå på nita på att man hoppar på fel företag, men som bransch så är det bara början tror jag. Men... Det är det som är lite framtiden för Adventureport ska jag tänka mig. Eller? Ja, det kan man ju säga. För just här, Epics grundare, han sa ju det. Att i framtiden när vi bor i en sån här augmented reality-värld så han, vill vi att Zuckerberg äger den. Att vi bor i Facebook. Eller vill vi att den världen vi lever i ska vara co-created. Och det är en spelvärld. Och idag så bygger vi spel och i framtiden så bygger vi världen du bor i. Intressant. Lite reflektioner här. Har ni några funderingar kring respektive bolag eller på så här, med fond? Och jag tänker på Roblox här lite grann. Det finns ju, det har varit mycket prat om det. Och tänker på dig då, Kristoffer, kring Roblox. Hur ser du på framtiden för Adventurebox? Är det nästa Roblox eller kan man säga att det är något helt annat? Eller hur jämför ni er? Eller lite reflektioner där kanske? Nej, men en kul fråga då. Hur många utvecklare har ni nu?
Och vilket företag har varit bäst att rekrytera ifrån? Är det typiskt King? Och kanske just det här med er motor idag. Hur är ni, duktiga ni på ABCD-testning och tracking? Mm, just det. Man märker ändå att det är otroligt svårt att få till. Och där är ju King väldigt, väldigt duktiga. Så ja. Att, utvecklare, rekrytering och lite AB-testning. Vi är ju ett litet företag idag. Så vi är 14 personer, varav 9 är utvecklare. Och de är alla duktiga. Men vi har rekryterat dem var är det taget via kontaktnät och så vidare. Så att där har vi ju Cleo, min medgrundare. Vi har Dan som utvecklingschef som också programmerar. Vi har Manuel på Malta som kommer från datas gamblingvärlden där. Och vi har Niklas på vårt kontor i Stockholm och så vidare. Så de är alla individer för mig och de är rekryterade en för en. Det är ingen från King. Från King har vi Arvid Klingström i Advisory Board som ledde Stockholms kontoret på King. Och nu funderar vi på när vi ska rekrytera kanske 15 programmerare till. Ska det vara alla i Stockholm eller ska vi ha några i Malta? Vi har en kandidat i Paris och en i Madrid och så här. Så att det är fortfarande bara seniora kunniga utvecklare vi rekryterar. Mm. Kanske i nästa fas så kan vi liksom ha juniorer som växer med oss. Men det är ju också så att om man är riktigt duktig kunnig programmerare. Så på många företag så är man den som bär lasset åt de andra. Det är alltid några duktigare programmerare som bär lasset. Och de här programmerarna, det är ganska roligt för dem att komma till en liten miljö bland likasinnade. Där man kan ha liksom en hög nivå. När det gäller AB-testningen så har vi börjat med det. Och senaste månaden har vi förstärkt det ganska mycket. Så just Emanuel som kommer från den här gambling-världen har byggt en ny... Nu kommer jag inte ihåg vad det heter, men en framework där vi kan AB-testa i en himla massa olika multiplar. Så vi kan liksom köra 30 parallella tester och köra olika användare till olika sorter av tester. Och just när vi ska bygga användargränssnitt så är det jätteviktigt att vi bygger massa olika versioner på alla användargränssnitten. Och vad vi har sett redan nu när vi har gjort lite tester på landningssidor och såna här saker, det är ju att det är ofta inte den landningssida som man trodde var bäst som fungerar bäst. Yeah. Det är inte intuitivt det här med användargränssnitt, utan det kan vara ganska konstigt ibland vad det är som fungerar. Som kort svar, så att säga. Innan vi rundar av här så är det en sista fråga till Carl. Vad tror Carl om Sordix? Sordix är lite mindre bolag än vad vi brukar kika på, så att jag kan dem för dåligt för att egentligen säga något. Jag vet att de har någon slags jetskispel bland annat, tror jag. Men det är nog lite för litet för att jag ska ha någon jättestark uppfattning. Jag tror jag träffade honom någon gång för 2-3 år sedan. Men det var det väldigt, väldigt länge sedan. Så det blir kanske lite pass på den. Då vill jag tacka så mycket båda två för att ni kunde delta här på Game Day-seminariet. Och ni andra som har lyssnat på det här ikväll, ni får jättegärna skicka en förfrågan om ett uppföljningsmöte. För de som är intresserade, det är bara att skicka till info@fsmarket.se. Som sagt, vi återkommer snart igen med ett nytt scenario. Tack så mycket! Tack, tack! Hej.